Varför hon skäller? Ja, hon tycker det är hopplöst när vi applåderar. Och då kan ju inte hon applådera, då skäller hon. Och sjunger vi John och hon leva till någon så sjunger hon alltid med. När man sjunger och applåderar till någon. Oj, nej men. Det fastnar ju i ringen.